Dag 4. Erik och Buller har varit och köpt kaffe på Starbucks. Det fanns ingen mer mjölk eller? Jo, det finns i kylen. Idag ska vi göra våra smoothie-videos. Vi ska alltså blanda 10 olika smoothies och sen ska vi äta det. Får se om det blir gott eller äckligt eller kul eller tråkigt. Alltså, jag försökte sätta på kameralinsskyddet på mjölkförpackningen. Så medan vi är här uppe och kollar fotboll så blandar våra kameramän några drömsmoothies till oss. Eller vi får se om de är dröm, men våra smoothies i alla fall. Patrik gillar inte fotboll så mycket som vi gör. Jag älskar fotboll, men jobbet går alltid i första hand. Jag älskar att jobba. Bygga lappar. Jävlar, alltså jävla fint. Den här ser riktigt nice ut. Alltså, den här ser helt sjuk ut. Det är strössel, ja. Det nu börjar jag känna lukten här. Jag har ingen aning. Skitäckligt. Jag har så äcklig smak i munnen just nu. Det var ingen som jag skulle vilja äta som man skulle göra. Men den här var ändå helt okej. Ja, ja, absolut. Nej, eller var det skulle... den? Nej, den här var helt okej. Alltså som Orre sa igår, vi borde i nästa avsnitt, om det blir ett nästa avsnitt, då borde vi göra, alltså, det är inte kul på något sätt. Men vi borde göra svingoda saker. Nu ska jag i alla fall åka ifrån från det här huset. Vi har hyrt ett annat hus vid North Shore surfstranden här på Hawaii. Oahu, Oahu. Boom! Så vi packar upp resväskor in i bilen och åker 45 minuter norrut. Nu är det så jävla svettig, jag håller på att packa, det rinner svett av mig. Det här är ju nackdelen med att bo på flera ställen samtidigt, eller inte samtidigt. Att åka runt och bo på flera ställen. Det är ihop, upp och nerpackning varje jävla dag. Det är kul att se nya ställen, så att det är förmodligen värt det. Men nu är det som sagt ganska svettig. Nu lämnar vi första huset. Hoppas det nästa är minst lika bra som det här huset. Det var sånt in the moment. Jag har inte på skådespelare. Det här är ingen fake vlogg, det här är en riktig vlogg. Händer det så händer det. Missar du så missar du det. That's what's up, motherfucker. En ny drone i alla fall och snart en ny mobil säkert också. Och Erik ska köra. Jag vågar inte längre. Don't wanna take the heat. Jag skulle köra. Okej, okay. Buller ska köra. Jag tror inte det är hästkupen. Vi tror inte att det är killer tacos. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? If you close your eyes. Men vad heter det ställe vi är nu? Är det Haikiki alltså? Haliwa. Nu är vi i Haliwa. Och det är Haliwa vi ska bo. Går det? Det här är inget bra. Det har alltså gått 10 minuter nu. No. Okay, I know. I'll have the SOS. Too late. I'm just kidding. What do you mean it's too late? I'm kidding. He's just kidding. Oh my god, that was so rough. It's a joke. Okay, good one, good one. Fan, what do we do? Stay safe, stay snoozing. Men, okay. Jag tänker så här. Eftersom vi ändå här är bara två veckor och så har vi massa filmer att filma. Ja. Och vi har filmat en. Ja. Av 8. Ja, eller 5. Minst 6 måste vi göra i alla fall. Ja, eller 5. 5-6 stycken. Eller 8. Ja, vi får se. Upp till 8. Ja, max 8. Minst 3. För som sagt, jag vill faktiskt på riktigt också chilla. Ja. Men jag har svårt att chilla, ja. Som du märker. Ja. Du vet. Ja, jag vet. För att jag känner att det inte rör sig tillräckligt snabbt framåt med hur många filmer som betas av.
Men originalplanen, som vi sa när vi pratade på, i telefon en vecka innan, det var att vi gör en film varannan, var tredje dag. Ja. Eller så vloggar vi resten. Ja, och nu vloggar vi här, det går bra. Ja. Och idag har vi gjort en film. Så imorgon, imorgon borde vara helt chill i så fall. Nej, men det är det som är, vi har gjort, det här är dag 4. Så att... Ja, men då blir det... Då hoppar en film bort. Då blev det inget. Eller så gör vi en film imorgon. Nej, flygen fuckar upp den ena filmen. Och så då bara våran serie blev sämre på grund av det. Nej, men imorgon ska vi nog göra, vi ska ju nog surfa. Ja. Vi kan göra snuskast. Ja. Och vi skulle kunna göra prank. Ja, exakt. Bra. Ja. Bra. Ja, då är jag nöjd. Då är jag glad. Okej. Okay. Ja, och sen kan vi chilla. Efter det, chilla helt chill. Ja. Det tror inte jag på. Jo.